Sagan om ringen, snarare Sagan om Retards. I denna trilogi följer vi Frodo, en liten hobbit som antagligen härstammar från multifrökande kaniner med tomtenissar i någon verkstad på Sydpolen, som har fraktats ner till en håla nära Sjöbo, alltså någonstans vid några ängar, kullar och runda dörrar. Där bor Frodo i en glänt tillsammans med Bilbo och en drös annat pradask som möter trollkarlen Gammalt. Och jag menar Gandalf. När Frodo får en magisk ring tillhörande, om man har fått med i historielektionerna, och inte tittar på lärinnans sexiga långa ben som går hela vägen upp till Anyway, ringen är magisk och har tillhört en elak jävel. Frodo får i uppgift att ta den här guldiga skitsak till en vulkan där den formades för att förgöra den i elden. Med sig på sitt äventyr har sin bestis och trollkaren med sig. Whatever om de är retards eller ej, så får vi snart tillökning av diverse konstiga figurer som en svartsman och en skumtjocki som gillar att få pilar i magen. Och så har vi en alm som utstrålar. Yay! Vidare in i filmerna så håller denna almen och en rödhårig jultomte med fetyxan på att tävla som dödar mest. Vem bryr sig? Alla vet ju att Leonidas från Sparta dödar flest. This is Sparta! Frodo mår lite dåligt i psyket för att han har fått abstinensbesvär att använda ringen, som då lockar onda andar och skit som har då målet att ta ringen till sin herre, den där elaka jäveln alltså. Man får inte säga vidare mycket av drakar och sånt, och gör man det så är de inte vidare stora. Man får dock säga väldigt mycket av inavel av grisar och zombisar. Fan, vilken vacker tanke det är. Nat, trollor, menar jag då. Frodo får inte mycket med sig i bagaget, men han lyckas på något sätt undgå de flesta faror, utom den värsta av dem alla. Jag snackar givetvis om Satan själv. En liten knubbig för detta hobbit som nu är en hobblahabit. Tänker en kanin och en nisse för en unge som då senare gillar att umgås med en chillmumsande fluga som skiter var, medan ungen försöker föröka sig tillsammans med varen inuti en padda. Resultatet blir en hobblahabit vid en Gollum. Gollum är relativt normal för att bo utanför ett samhälle med alla dessa dagens mode, mög och sånt skit som märken där på jeans och solbrillor och annat mög. Att bo i grottan har fått hans små ögon att blotta upp sig som en rik rappare i jakt efter mer stål och gigantiska rövar. Gollum är relativt weird och slår Frodo ganska lätt i att vara originell, medan Frodo mest kan runda och gnäller som en surkärring som han är. Är det inte ditt så är det dat. Boohoo, väx upp! Gamla trollkarlen dör och återkommer, fattar aldrig varför han var grå och sedan blev vit. Jag menar, blev han renare? Var han elodisk från början, eller insåg han plötsligt att tjejntvättaren nere i det enlösa hölet som han föll ner tillsammans med en grym kille på man med värsta piskan i högsta hugg liksom är bra? I am Gandalf. Jag uppmanar åretvis inte pyromaner så direkt, men just den här saken var fan cool. Hon om hans piska kan användas i sängkammaren. All right, så Frodo tar med sig ringen till vulkanen och där slänger han i den i vulkanen. Den förstörs och en elak jäveln dör. Han är ett svävande öga som liksom var på ett torn och det bara liksom föll ihop och han blinkar inte ens, tror jag inte. Innan vulkaner brukar göra som vulkaner gör bäst, genom att vulkan uppspya av varm röd smörja, så kommer trollkarlen på flygande örngrej och hämtar Frodo och hans vän. Nu är ju frågan, de har vandrat i tre filmer och tar bara några minuter med dessa jävla örngrejer att komma hem. Jag menar, vad fan tänkte Gandalf på? Kunde han inte vinna dem på bingolotto lite tidigare, och då hade ju film gått mycket snabbare. Han flyger på en mal i en scen och sånt där och rider på en häst som springer fortare än en katt med sena på raden. Ja just det, den elaka jäveln heter Sauron.